Jag har avslagmängder. Det har jag. För de här satt ju liksom inte, men det verkar som att den skruven de har skruvat in kåparna fram. Vad jag kunde se harka till och skulle ha sånt. Skruvjärn drar in och hamnar på mässingskruv. Ja, precis. Nej, det var det jag sa. Jag ger mig fan att det händer. Den där som jag sa att Frank Andersson har liknat med Excalibur. Ja. Det är inte en människa. De hade också liknat. Tidiga SR, vad fan hette de? Ja, just det. Jag tror att vad man ska ta det är en som har strukturellt. Det var att jag skulle ta tag i bakvis. Och ska jag vara tag i bakvis? Jag tror det där med det heter det. Det går då.